Swedish Open 2010 är över för en av svensk tennis trotjänare. Björn Rehnqvist har spelat sin sista professionella tennismatch. Säger du i varje fall? Ja, det blir det. Det känns, eller jag har tänkt så sista 3 månaderna att det här blir sista som jag spelar. Om vi börjar där allt började, i Lerum i Göteborg. Det var mycket spring i benen. Det var inte så att folk behöver tjata på dig att vara med och träna tennis? Nej, det var mycket... Ja, jag var där nere varje sommar och det var även när jag gick i skolan så var jag där direkt efter skolan och tränade mycket extra. Hur upplevde du din svenska juniorkarriär? Det var en stort gäng 78 som var bra och du var alltid med i toppen. Ja, det var väldigt bra. Det var väl en 5-6 stycken som var ganska jämna. Så att det var... Ja, det var bra klass. Sen var det ju ingen utav oss som blev riktigt, alltså topp 100. Som lite synd, men det var bra bredd. Och så krönte du din juniorkarriär, skulle jag vilja säga, med en seger i Australian Opens juniorklass då 1996. Och då, om inte de hade pratat innan, så var det många som sa att här kommer då vår nästa världsstjärna. Och som du var inne på, ingen av 78, inklusive dig själv, blev topp 100. Vad fattades sen? Jag tror att det har fattats serv och kanske ett lite aggressivare spel. Att jag kunde sätta fart på den ordentligt själv. Lite fler korta avslut så man inte får kämpa om varje boll för mycket. Ja, jag tror det är det. När börjar man inse sånt? För sent? Nej, jag vet inte om jag har insett det förrän nu. Men, nej, men jag har ju tränat, men det har inte haft det riktiga trycket där. Det behöver man börja tidigt med. Om vi återvänder till det här med att ni var många 78, det bildades team och det fanns tränarhjälp. Men var ni lite för många? Hade du behövt en egen coach och ett bättre upp? Back så i den här svåra övergången från junior till seniorspel? Nej, jag tror faktiskt inte. För min del så hade inte det spelat någon roll för att jag var ändå så pass fokuserad på min tennis. Sen klart hade de kunnat ge mer tips på hur jag skulle kunna utveckla min tennis. Så sett så kanske det fattas, men just att ha en tränare som reser med mig, det... Jag tror inte att det hade varit nyckeln till att bli topp 100 så. En hel del skador har stört din karriär. En skada ganska tidigt i handleden var väl så pass elakartad att vi trodde att det inte skulle bli någon mer. Kan du berätta kort bara vad som hände? Ja, det var ett ben som började ruttna i handleden för det var dålig blodtillförsel. Så då var jag borta 1,5 år. Men jag tycker ändå att även om jag var borta 1,5 år i en viktig tid kanske så... Hur gammal var du då? 19 fyllde jag då när det hände. Men jag har ändå haft... Efter det hade jag säkert 5 skadefria år. Så att jag kan inte säga att hade jag inte fått den skadan så hade jag varit topp 100. Så enkelt absolut är det inte. Utan jag hade kanske kommit upp till topp 200 tidigare, men... Sen vet man inte alls vad som hade hänt. Ångrar du någonting annat då i ditt upplägg? Du har spelat otroligt mycket på Challenger-touren och varit stabil där under nästan 10 år då. Men spelat ganska få ATP-matcher och ganska få kval. Skulle du utmana dig själv kanske? Ja, det är väl det som har varit att man vill hela tiden hålla så att man spelar, alltså hålla sin ranking åtminstone eller komma upp där och... Spelar man då kval, då är det ekonomisk fråga också för att du måste kvala in för att... Ja, det är klart, vissa har i kvalfinal prispengar, men där var det ekonomisk fråga mycket också. Mm. Ekonomi fortsätter vi på. Hade du varit ishockeyspelare eller fotbollsspelare och varit rankad topp 500 i världen så hade vi kunnat prata riktigt bra ekonomi idag. Hur ser ditt bokslut ut efter en tenniskarriär? Det ser väl ut som att... Har du lagt undan någonting? Ja, lite har jag kunnat. Men
inte jättemycket. Men det har varit värt det. Det är jag helt inne på. Eller det känns inte bittert om du jämför med spelare som spelar i elitseriefotboll eller elitseriehockey och allsvensk fotboll. Nej, det gör det inte. Sen så visst, det kanske är lättare att ta sig in där och bli proffs i något lag eftersom det. Men nej, jag tycker tennis är så pass kul och så att jag är nöjd med det. Mm. Framtiden då? Vi vet att du ska bli pappa här om bara någon vecka. Mm. För en vecka sedan hjälpte du till under Kalle Anka Cup, ja, som ledare. Kan det vara en framtid också? Ja, jag vill fortsätta hålla på med tennisen och mycket. Alltså jobba i någon del av tennisen. Sen så har jag köpt in mig i tennisshoppen i Göteborg och tillsammans med Gusten. Så där kommer jag jobba mycket nu i höst och även en del framöver, men det kommer även bli lite tränarjobb i Göteborg. Blicka tillbaka då, ta fram ett stort minne från din karriär, någon viss match där det tände till extra för dig eller någon bedrift du är stolt över? Roddick i Australien för 2 år sedan var det, eller 2,5 år sedan, den var bland det största för att det var så pass mycket folk. Och sen så spelade jag inte riktigt bra i matchen, men det är ändå ett kul minne. Sen här i Båstad mot Ferdasco också var kul. Att jag var där och störde honom i alla fall, även om det blev förlust. Ja, det är väl de som är störst. Och Grand Slammen när man har kvalat in där. Tack för de här åren, Björn. Tack själv.